Ja, hej och välkomna till Placera TV. Det är fredag, slipsfredag som ni ser här. Och då har vi faktiskt Fredrik Skoglund från Länsförsäkringar tillbaka med lite nya spaningar. Tack! Tjena! Hej! Hur är det? Känns bra. Känns bra, skönt. Du, det blir mycket fokus på rapporterna den här gången också. Men vi börjar med lite backtrading. Ja. Det är ju så populärt. Enkelt. Och så enkelt. Och du vill ta upp tre stycken aktier, bolag som rapporterade nu nyligen. Och vi börjar med Balder. Det här är faktiskt en enastående kursgraf tycker jag. Den vita är då Carnegie Real Estate. Som är alltså på ett år upp 24%. Och Balder klår det också. Ja. Och helt otroligt. Helt otroligt. Ja. Vad duktig han är. Ja. Jag ska låna en rubrik från Carnegie. Ja. The King of Compounding. Alltså kungen av repeterbar vinsttillväxt. Jag tror det var drygt 30% kassaflödestillväxt i det här kvartalet. Ja, alltså förvaltningsresultatet var ju upp över 900 från, var det 608? Ja. Det var helt fantastiskt. Så hyresintäkterna var upp var 14% och sånt där. Ja. Är det en favorit i sektorn? Ja, absolut. Ja. Favorit i sektorn. Och Erik Selin är ju fantastisk affärsman. Ja. Och jag menar, vi har ju i Sverige näsa för de här klassiska förvärvscasen. Ja. Jag har sagt det förut, jag säger det igen, att det är ännu bättre i fastighetssektorn. Vi har ju Sagax också. Mm. För där behöver man inte vara orolig kring estimaten. Man gör ett förvärv och man vet vad estimaten blir. Ja. Och, så att, jag tycker både Balder och Sagax inom den förvärvsdriven tillväxt är ett fantastiska case. Jag tror att visa den här också, från deras delårsrapport. Där är hyresintäkterna och så rullande årsvärde. Och, alltså det är ju bara rulla på. Men då är det en perfekt marknad för dem just nu. Det ja, måste jag ändå säga det. Ja, perfekt. Ja, men räntorna är låga. Ja. De kan göra förvärv och driver vinsttillväxt på det sättet. Men det finns ju även andra förvärvsstories som gör det. Gynnas också av låga räntor. Men jag säger igen, det är ju lite lättare här. Man inte behöver vara så orolig kring estimaten. Hur ser värderingen ut för Balder jämfört med andra fastighetssektorn? Alltså jämfört med Sagax då till exempel, så är den ju jättebillig på cash earnings. Ja. Jämfört med, alltså, den, och substans, jag tror substansen var knappt 290 kronor per aktie nu då. Så den ligger lite över substans här och nu, men då ger man ingen cred till den historik att de har levererat liksom otrolig vinsttillväxt genom åren. Det syns inte i värderingen på något sätt. Nej, hatten av till Erik Selin. Du har ju sagt att du ska ta med honom till spaningarna. Ja, nu måste jag leverera på det. Du måste leverera på det. Vi förflyttar oss till Sveriges centrum, Sveriges stolthet, Torekov. Nolato, skitsvårt förra året givetvis. Det har vi pratat mycket om det idag. Exakt. Med Integrated Solutions som haft svårt. Men det blev en positiv effekt på rapporten, eller hur? Ja. Så här ser det ut för Nolato, det är runt 12 månader. Det ser inte så jättemuntert ut om man tittar på siffrorna. Här är Integrated Solutions som du då pratar om. Inte där heller så här supermuntert. Men aktien steg och det var väl mycket tack vare utsikterna just inom Integrated Solutions. De har ju, vi såg ju här när det rampade upp suveränt och sen så har de ju guidat att det skulle vara ganska tufft första halvåret. Just det. Men i den här rapporten sa de då att redan i Q2 kommer det se lite bättre ut. Och det var det som fick aktien att ganska snabbt komma upp. För såväl Integrated Solutions som Industrial Solutions, där var ju tillväxten kraftigt ner. Inte minst inom Integrated, det var ju ner jättemycket. Ja. Men där säger de då att det ska bli lite bättre. Sen har vi det här med Medical som... När jag följde det här bordet för många år sedan så var det, liksom, det var det man satte sitt hopp till. Det här ska bli mer och mer och mer medical. Den organiska tillväxten tror jag var 9% i kvartalet och marginalen var runt 13 ungefär. De har ju levererat fantastiskt där. Ja, och då vill jag att vi ska titta på den här bilden. För det här är alltså, den vita kurvan är Nolatos, medicals andel av Nolatos totala omsättning. Och den här orange-gula är Nolatos andelen av EBITDA. Och det stiger. Och det här vill man egentligen se. För det här är stabilare verksamheter, högre lönsamhet, bättre organisk tillväxt. Men hade du frågat mig här borta någon gång så hade du nog velat att den här siffran var mycket högre än vad den är idag. Ja, men det är ju för att Integrated Solutions har kommit till och blivit fantastiskt del. Hade inte den kommit hade ju andelen varit mycket högre. Så att, det är ju positivt. Ja, ett positivt problem. Men då är rimligtvis allt annat lika så borde den här
ja. Stiga uppåt. Ja, det beror ju på hur det här med integrated solutions, ja. Tar, om det tar fart igen liksom, så det kan det bli bra. Ja, och det blir bra ändå. Ja. Så att jag är, men det här är ingen dålig trend tycker, nej, jag i alla fall. Solen kanske skiner i Torekov även i år. Även i år? Ja, vi får hoppas på det. Vad hade vi mer? Jo, Stillfront vill du snacka om. Ja, den har ungefär samma kursutveckling som alla andra bolag med den här, men 15% på ett år. Ja, nej, det är inte så mycket. Det är jättemycket, men det är inte så mycket jämfört med mycket annat man har sett. Nej, och här är det ju, de gjorde ju ett stort förvärv i Tyskland, Good Games. Och då gick kursen upp jättemycket och sen har det liksom inte hänt så mycket. Och nu har den kommit tillbaka lite grann då. Men tittar man på rapporten Q1 då, ja. Fantastisk rapport. Och det är den gamla delen så att säga, deras core business, ja. Som levererar otrolig tillväxt. Och man kan ju titta på kroppsspråk, ja. På företagsledare. Absolut. Och jag var på lunch med Jörgen Larsson. Alltså han är så taggad. Och ja, men han vill ju verkligen bygga en bas, och det säger han. Ja. Som ska göra att Stillfront kan bli 3 gånger så stort som det är idag. Hur ser det ut nu? Nu ser det ut så här i omsättningen. Ja. Det ligger på en 400 per kvartal ungefär, va? Ja. Lönsamheten kom ner lite grann, men å andra sidan så ökade resultatet med 50%. Alltså. Ja, ja. Nej, men det är ju... Så det går inte dåligt på något sätt? Nej, det går inte dåligt. Och nu bygger de en plattform för att kunna göra bolaget 3 gånger så stort. Ja. Och so far, so good tycker jag. Och jag tycker det är bra management på plats. Och jag tycker det här är en aktie som är underskattad. Och det finns ett tema i det här också som jag gillar. De är ju väldigt datadrivna i sin affärsmodell. Och det tror jag är framtiden för många industrier. Och då... Stillfront är en av de som har kommit längst i den utvecklingen. Vi ska prata lite mer om det längre fram. För du har ett annat bolag som rapporterar nästa vecka som knyter ihop säcken med, eller hur? Ja, exakt. Som du har ältat förut också. Ja. Jag säger det ältat, men jag menar det positivt. Du, vi har faktiskt en jätteintressant rapport idag också. Mm. Som har kommit. Ja. Och det är Sweco. Spännande. Så här ser kursutvecklingen ut. Det har ju varit utdelning här och så har det gått ner lite med allt annat. Men den var upp nu på morgonen, va? Ja, upp 4% vad jag såg. För det var en bra rapport. Bra rapport. Ja. Jag tror det var 30% resultattillväxt. Men ja. Justerat för att påsken ligger i Q2 så var det ungefär 19% upp i okay. year over year. Men 19% vinsttillväxt i Q1 är ju bra. Jag tänkte, här är den organiska tillväxten. Den ligger på året. Var det 4%? Ja, 5% var det. 5%. Jo, men det står 5% där. Det är bara att 19 kommer inte mer. Men 5% är det. Är helt okej för sånt här bolag. Absolut. Eller hur? Absolut. Högre priser på arvoderna och det är ju rätt. Och det enda man säger om man ska ta fram någonting negativt i rapporten, det är att det är fortsatt svagt underliggande i UK och svensk byggmarknad. Men det är väl knappast någonting som förvånar. Att det är... Nej, svensk byggmarknad borde man ju vara liksom medveten om. Och UK också kanske. Men de gjorde ett förvärv nu i UK. Varför gör man det nu när det är så svagt? Nej, men jag tycker det är lite spännande faktiskt. För att vi ska säga att jag tror att det är 4% av Svekos omsättning som kommer idag från UK innan förvärvet. Ja, det kom ju med Grontmir en del i UK. Mm. Men de är liksom lite subscale där tror jag. Därför liksom inte riktigt funkar. Nu gjorde de ett hyfsat stort förvärv häromdagen. Och... Ja, lång utläggning för att säga, men jag är som gammal bygg- och fastighetsanalytiker. England har ungefär samma fundamenta som Sverige har. Mm. Vi har underinvesterat i bostäder i 25 år i Sverige. Ja. Det är likadant i England. Ja. Man har underinvesterat i bostäder i massa år, så det finns ett jättestort underliggande behov. Men de har ju en grej till. De har ju liksom inte tagit hand om sin infrastruktur, kanske inte vi heller gjort. Så att nej, men England, liksom, om man tittar bortom för Brexit, jag tror det är fortsatt en väldigt bra marknad för infrastruktur, bostadsbyggande på sikt. Så att, jag tror det är rätt att expandera där nu. Problemet är väl att man vet inte riktigt när det är bortom Brexit. Det kan ju liksom, nej. Det är ju spekulerar ju alla om. Ja, fast det är liksom, det här är ju då, om det skulle bli dålig ekonomi i England på grund av Brexit, ja, men då kommer ju starten säkerligen stimulera med infrastruktur. Mm. Ja, så det kommer ju vara... Jag tänkte att vi ska titta på den här grafen också. Det här är rullande 12 månader igen då, omsättning och EBITA-marginal. Och jag har markerat den här. Jag tror det var då Grontmij kom in i resultaträkningen. Ja. Och då kan vi konstatera att nu är lönsamheten här uppe. Det känns som att det var ett förbaskat bra förvärv. Då var Thomas Karlsson vd. Ja, nej, men det var ju ett fantastiskt vältajmat förvärv. Ja. Då var ju Grontmij nere på knäna så att säga. Och marknaden var svag i de regionerna. Mm. Så att det var jättebra timing måste man säga. Och
tittar man lite framåt nu, om man läser liksom PMI-siffror i Tyskland. Ja, men industrin går dåligt, men bygg går väldigt bra. Mm. Och liksom grunt med det är mycket Tyskland, det är mycket Holland och lite England. Och jag tror timingmässigt, så tittar man framåt nu, så tror jag att, och det såg vi i rapporten, det är ju de här liksom marknaderna som levererar. Även Norge och Finland levererar jättebra i det här kvartalet. Så att jag tror inte man behöver vara... Om du jämför det här förvärvet med det ÅF gjorde med Pöyry. Ja, det är väl, då köpte de ju lite mer på piken på konjunkturen kanske. Men det kan nog... Du gillar ju ÅF, ska jag säga. Ja, jag gillar ÅF och jag tror det kan bli rätt ändå. Men det är liksom inte den här konjunkturtajmade köpet. Utan Nej. Det är snarare med att de passar bra ihop. Ja. Det gör de verkligen. De liksom där Pöyry har det här liksom processindustrikunnandet. Och ÅF kommer kanske mer från liksom infrastrukturindustrikunnandet. Jag tror 1+1 blir 3 där. Men det kan ta lite tid kanske? Det kan nog ta lite mer tid. Men de har ju också varit väldigt tydliga med det här med alltså besparingar och så här. Så jag tror det finns mer synergier att få ut ÅF Pöyry än vad de har sagt hittills. Okay. Så det är en del av caset där. Men en spaning till bara, liksom det här med infrastruktur. Jag var på Alimax bolagsstämma igår. Mm. Och det är väl något som jag i alla fall tar med mig från den här rapportperioden. Ja. Det som funkar, det verkar ju vara... liksom byggrelaterat generellt. Gula maskiner, om man lyssnar på Atlas och Volvo och sådana här. Men så det känns fortfarande ganska bra. En bra exponering att ha. Om man är lite orolig för konjunkturen som jag är. Industrikonjunkturen. Så att, och det kändes väldigt bra igår också. Där. Skönt att höra att det kändes bra. Du ska blicka framåt då. Här är några, det kommer väldigt många småbolagsrapporter även nästa vecka. Här är några som du har lyft fram. Ja. Sinch har vi pratat om, Nibe ska vi prata lite om, ÅF nämnde vi, att det är något du gillar även fast det här stora förvärvet. Ja. Och de har varit ute och snackat lite. De har ju redan berättat att Q1 blir lite svagare på infrastruktur, så det känner ju marknaden till. Så det är lite konstigt med tanke på att Sweco så är det ju väldigt starkt. Lite så kanske. Ja. SCAB, en populär aktie, och så har vi Boozt då. Och Boozt, det var det jag tänkte att vi skulle knyta ihop säcken med Stillfront. Ja. Inga andra likheter, men det här menar data... trafiken och så vidare. Ja, de är också extremt datadrivna. Mm. Så att, och det är liksom datadrivna affärsmodeller tycker jag, det är för framtiden. Mm. Där vi kommer ha mer och mer av den typen. Och då är Boozt och Stillfront två av de få man kan investera i här och nu. Ja. Så att jag gillar ju Boozt. Boozt kommer säkerligen inte vara någon jättemarginal, för det är fortfarande en tuff klädmarknad. Men tillväxten kommer säkert vara i storleksordningen 25-30%. Jag tror det. Ja. Och det kommer fortsätta växa på minst 30% i år tror jag. Och igen, den här datadrivna liksom strategin, det kommer du bli tror bra. Fortfarande jag tror också på det. Den har gått bra, men den var ner ganska. Den hade gått förra året. Ja, de kanske har lite nya kläder till din gamla kollega där, som var med. Ja, du tänkte på Per Lindvall. Ja, just det. Ja, okay. Som är god kväll och blev omstylad. Missa inte det för guds skull. Vad har vi mer? Jo, vi måste ju, allas favorit här, Nibe. Ja. Maskinen, Gert-Erik som bara... Efter, efter liksom Assa Abloy så är ju Nibe den mest fantastiska förvärvsresan vi har haft i Sverige. Ja, men skulle jag säga. Det är fantastiskt. Ja. Att man liksom kan ha den här tillväxten, lite dipp, men att man ändå liksom, nu marginalerna pekar uppåt igen. Ja. Ja, nej men och det ska bli jättespännande att se det här kvartalet. För värderingen är ju hög. Den är som ganska alltid. Hög kan man säga. Värderingen är alltid. Det är, du har tänkt på en annan sak. Nibe är ju med fortfarande i Carnegie Small Cap Index va? Ja, det stämmer. Vad är börsvärde? Är det inte över 50 miljarder på Nibe nu? Och det är där gränsen går. Ja, snarare 60 snart nästan kanske. Och gränsen går på 50. 55. Det är ju en liten flytande gräns. Men det kommer ju en omviktning här sista maj. Det finns risk att ni bokar ur. Vad händer då? Ja, det får vi se. Vad brukar hända? Det beror på. Vissa säljer ju direkt småbolagsfonderna. Men de flesta kan ju behålla dem. Och jag tror att i Nibe, jag tror de flesta kommer behålla dem en stund till. Men det är, visst, det finns en risk att det kommer lite utflöde. Är det inte generella regeln så att man har man ett innehav som överstiger gränsen som man behåller, men man får inte köpa mer. Så brukar det vara generellt. Det är ungefär va? Ja. Så att det finns hopp för att de kan klara den här eventuella Och sen så kan det ju också vara att det är många storbolagsförvaltare som inser att Nibe är fantastiskt. Mm. Och nu när industrin är så tuff så kanske man vill ha ett sånt här växande bolag i sin portfölj. Så då kanske man sväljer att värderingen är ganska bra in på hela den här hållbarhetsgrejen också som alla snackar om. Jättebra.
Vad kul! Ja, det är superkul. Vad trevligt vi hade. Ja, jag hoppas jag. Är det? Ja, jag har kul ändå. I helgen återhämtar mig. Från vad då? Ja, men det har varit mycket. Livet har varit mycket. Livet har varit mycket. Ja, men det låter spännande. Ja, det blir bra. Ja, det är klart det blir bra. Jag ska bara köra unga till tennis och sånt där. Men annars blir det bra. Hoppas ni får en riktigt trevlig helg. Så ses vi nästa vecka. Hej på er.